Nu ska vi byta ämne, för nu ska det handla om att polisen i Skellefteå har skickat droger vidare till mer än 300 personer som beställt det på nätet. Syftet var att samla bevis mot två langare. Men trots att langarna gripits och dömts till fängelse för över ett år sedan, så har bara 11 av de 300 köparna lagförts. Det här visar en granskning som Dagens Nyheter har gjort. Polisen förklarar det hela med att annan brottslighet prioriterats högre.